Hej Loke! Vi är i Varberg och laddar på vägen hem. Titta vad det här är för någonting. Det är Nio batteriutbytemaskin. Där kommer Nio bilar kunna komma in och få sina batteri utbyta. Spännande. Det är stängt. Det är stängt, den är inte igång än. Vadå? Ja, där kan man ladda bilen. På vanligt sätt skulle man säga. Men den här apparaten är för att byta hela batteriet. Tesla hade det som koncept i början, men de la ner det. Det här är en maskin som byter batterier. Ja, det byter batteri till bilen. Så man kommer in med sin bil här. Bilen kommer att köra in själv på autopilot. Den sista platsen kommer att ställa sig rätt på maskinen. Och så kommer undersidan öppnas och skruva loss batteri och skruva på ett nytt batteri. Helt automatiskt. Så det här är rätt spännande och mycket intressant eftersom Tesla hade detta som koncept och har till och med presenterat det för 10 år sedan. Låt oss kolla hur det såg ut då. So when we designed the Model S, we actually thought, well, we should preserve the optionality. What if people do want to switch out their battery pack? What if they only want to stop for a short period of time? And when you come to the Tesla station, you have the choice of the supercharger, which is and always will be free. The supercharger, which is and always will be free. Or you have the choice of a battery pack swap, which is faster than you can fill a gas tank. So the only decision you need to make when you come to one of our Tesla stations is, do you prefer faster or free? Presentationen håller på ett tag. Det tar visst rätt mycket tid att tanka en Audi. Låt oss snabba på en demo lite. We filmed the gas station. The gas station's on the big screen and there's the battery pack getting swapped out with some festive lights. Looks like we've got some extra time. So since we've got some extra time, let's do another one. So hopefully this is what convinces people finally that electric cars are the future. Medan Tesla har lyckats övertyga de flesta att elbilar är framtiden, så har batteriswapping aldrig blivit verklighet för Tesla-ägare.
Tesla hade i och för sig ett ställe i Harris Ranch i Kalifornien med en fungerande prototyp som baserades på system från den israeliska startupen Better Place. Men den lades ner 2016 eftersom batteribytet ansåg vara en källa till problem och svårt att tillämpa i stor skala. Och det hjälpte förstås inte att priset för stationen blev 4 gånger mer än det som var planerat från början. Nu när DC-laddning går så fort är det mycket osäkert att den dyra batteriswap-tekniken har en framtid. Men 9 veckor vill jag ge det en chans. PJ och jag kunde provköra en 9 ET7 på ICAR Expo i Göteborg. Och visst är 9-bilarna imponerande. Men NIO förlorar rätt mycket pengar på varje bil de säljer idag och frågar hur länge de kommer att orka pumpa in pengar för att vinna marknad i EU. Så vi får se om NIO lyckas, för konceptet är väldigt, väldigt intressant. NIO Power. Det är CC, ja, vanlig CCS. Kom med pappa, tog väl. Kom med pappa. Ja, jag är här bakom dig. Bakom dig. Kan du stänga avladdningen när du är snäll? Tur att vi hann få en Tesla med fri laddning i alla fall. Perfekt, är du redo? Ja. Då kör vi. Hej då. Hej då.